Våra tre lag är lagklassen som består av Sigrid Niemi och Ossian Lindberg Haak som spelar Anna och Anton. Vad är det här? Min pappa. Varför är det så konstigt? Alltså jag och Alma gjorde bara kärlekslås. För vadå? För att du inte är kär i mig eller? Är det där? För alla tittar på mig. Spelar inte du? Du har betett dig jättekonstigt. Det är lugnt. Jag är ändå bäst för spel. Lag Up for Noise som består av Alfons Lyck Persson och Leon Mentori som spelar Leo och Iggy. Hej Lea, du är här. Ja. Tja, Leo. Vill du något, eller? Alla boybands brukar ha typ en sån här. Och så denna på repeat. Och autotune, såklart. Ja, så något sånt här. I boybandet up for... Vi är up for noise. Och slutligen lag 12-13 som består av Ayumi Miyaki Höglund och Theo Westrin som spelar Maja och Mårten. Jag tycker det är jättedåligt. Men du är också knäpp. Du gillar ju att plugga. Jag tycker bara att det är fel att fuska. Det är inte rättvist mot alla som har jobbat hårt. Vad gör du? Selfie med kungen. Welcome to the world, Minimize. Livet är orättvist. Och hårt arbete lönar sig inte. Så här funkar det. Jag hatar fuskare. Får jag en klubba också? Va?